Välkomna tillbaka. Alldeles strax så ska ni få möta Lill-Babs, Barbro Svensson. Ett långt liv med bilder framförallt som inte har varit publicerade tidigare. Och ni ska få veta detaljer som ni förmodligen inte kände till om henne. Men vi fortsätter vårt historiska tåg genom Europa. Nu handlar det om Norden. Välkommen hit, Herman. Tack, tack. Som stod bredvid mig nyss och tittade på slaget vid Poltava, och nu har du skrivit någonting som började mycket, mycket tidigare. Man blir nästan förvånad över att höra hur tidigt det började, nämligen Sverige och Finland. Ja, Sverige och Finland var samma land i nästan 700 år. Ja. Och det började redan på 1100-talet. Mm. Och det är dubbelt längre tid än vad Skåne, Blekinge, Halland, Bohuslän har varit svenska områden. Mm. Det var helt inflytet. Det var ingen ockupation eller något land som heter Finland som blev erövrat. För det fanns inget land som heter Finland. Och ändå ligger det vatten emellan. Men det hindrade inte. Det var det som förband folk på den tiden. Mm. Man gick aldrig in i skogen. Det var ju livsfarligt och det fanns ju inga vägar. Utan det var ju havet som förband. Mm. Mm. Du, om man går så långt tillbaka som 1100-talet. Vad var det som... Jag menar, det var ju två språkområden... Ja, men språket spelade ingen roll förrän på 1900-talet. Det är ett modernt fenomen, språkstrid. Okay. Man brydde sig inte om. Det var självklart att främlingar talade konstigt. Det var per definition att en främling var konstig. Mm. Men språken, det finns inga som helst belägg för några som helst språkstrider förrän på 1900-talet. Mm. Slutet på 1800-talet. Och hur ser det ut sen efter 1100-talet när vi går mot närmare i tiden? Det var så att på 1100-talet så skedde en stor utflyttning från Sverige därför det var brist på jord i Sverige. Och då, samtidigt så flyttade norrmän till Grönland och Island och danska till de brittiska öarna. Det var en expansion från Norden. Mm. Och från Sverige flyttade man mot Finland. I Finland bodde då 10 000 människor. Och det fanns inget land som hette Finland utan det var finnar, tavaster och karelare som slogs med varandra och med Novgorod. Hur många bodde i Sverige vid den tiden? Det vi kallar Sverige. 150 000. Mm, så det var väldigt få som bodde i... Och det fanns inget land som hette Sverige heller. Nej. Det var Sveakungen. Mm. Och sen växte det här ihop. Som på samma sätt som Småland och Dalarna och Norrland växte ihop med Sveakungen så småningom. Det var inte någon ockupation eller något sånt. Nej. Nej. Och de här svenskarna slog sig ner vid kusten. Och de flesta kom från Hälsingland. Och därför heter det typ Helsingfors. Mm-hmm. För det ligger i Hälsinge kommun som fick det namnet efter Hälsingland. Mm-hmm. Det finns alltså massor med sådana som visar anknytningar. Mm. Du själv född i... Nej. Nej, det trodde jag. Jag är född på Kungsholmen, okay. Sjukhuset Pro Patria för fosterlandet. Okay. Men jag växte upp i Finland därför att min pappa var väldigt länge på svenska ambassaden i Helsingfors. Mm. Så att jag gick i skola i Finland. Mm. Vi ska ta det sen som för skillnaden, hur många av de här rötterna finns kvar idag. Men vi har bara kommit till 1100-talet, om du förflyttade framåt i tiden. Ja, men så då från 11 till 1300-talet så fullbordades det här. Och från den tiden så var finländarna precis lika svenska som svenskarna. De var med i alla riksdagar, de var med och valde kung vid Morasten. De fanns en stor del av svenska armén. Kunde alla prata svenska då? Eller? Nej, de pratade finska. Deras officerare pratade... Ja, de som kom från svensktalande bygder då. De hade tolk med sig. Ja. Och, så att de var med, helt inflätade i det svenska samhället, precis som folk som bodde på västra sidan av Bottenhavet. Mm. Och det var inget konstigt med det. Mm. Och det pågick i 700 år. Och de, periodvis så styrde finländare hela Sverige. Som fredens general Arvid Horn, han var från Finland. Och Reuterholm som styrde när Gustav IV Adolf var liten, var från Finland. Och de var med i regeringen på alla plan. Liksom. Tycker du att när man tittar idag, tycker du att det känns som att vi har hört ihop i 700 år? Jo, men om du åker till Finland och i södra Finland så står det ju skyltar på svenska. Mm. Och städer heter Fredrikshamn efter kung Fredrik och Lovisa efter drottning Lovisa Ulrika. Och du har hela Vasa och Jakobstad, allihopa är ju svensk historia. Mm. Och Finland är ett officiellt tvåspråkigt land. Och det byggde om den finlandssvenska säger ju alltid att de börjar nu bli färre. Ja, men det är fortfarande ett tvåspråkigt land. Mm. Därför de har den nordiska anknytningen. Därför att tack vare att de här landskapen växte ihop så här så kunde Sverige bli Sverige. Därför vi hade 32 krig med Ryssland. Och då kom de alltid in så finnarna fick ta smällarna, men vi klarade oss. Och
tack vare att Finland var en del av Sverige så blev det Finland. Annars hade det blivit Ryssland redan på 1200-talet. Mm. För det är ju hela tiden Ryssland, den ryska björnen och Ryssland, allt det här som har sagts genom alla 100 år. Alltså, ja. Ryssland var den stora mäktiga grannen som... Finland blev nästan en sköld. Ja, Finland var en sköld. Och det här pågick ända till 1809 då Ryssland tog alltihopa. Men då splittrades Sverige. Istället för ett Sverige så blev det två Sverige, innan det ett tätt i Finland. Jag måste bara visa en karta som jag tycker är spännande för man ska få bättre förståelse. Mm. Den är från 1600-talet. Ja, mitten på 1600-talet. Mitten på 1600-talet. Vi ska lägga ut den. Här, det gröna är alltså det svenska riket. Ja, det bruna, ja. Så, bruna, du ser att det går ända fram till Atlantkusten, för det var efter Karl den 10 Gustav. En del av Norge. Ja, där är också de här bruna fläckarna nere i norra Tyskland. Så där är Sverige när det var som allra störst. Och då låg Stockholm liksom i mitten i ett runt rike, kan man säga. Mm. Och det var alltså... Den finska sidan var lika svensk som den svenska sidan, fast majoriteten talade finska, det hade ingen betydelse. Mm. Och sen så gick du framåt i tiden. Det här var mitten på 1600-talet. Ja. Och sen 1809 så när riket sprängdes som man säger. Då fortsatte ju Finland som storfurstendömet Finland med helt på svensk grund. Mm. Gustav III:s lag gällde Finland till 1919. Och det var svensk administration, svensk precis som det hade varit svensk utbildning hela vägen. Därför att om någonting skulle ha ändrats för finnarna så hade det blivit ryskt. Och det ville man inte. Så man fortsatte med svensk lag och svensk system. Så det var också en garanti för finländarna att få vara självständiga? Ja, inte självständiga, men att de fick behålla sin kultur, sin religion och sitt sätt att leva. Inte bli ockuperade. Ja, och sen när tillskruvningen kom på slutet av 1800-talet när ryssarna skulle förryska Finland, då blev de finsk-nationalistiska. Och det var svensktalande människor som gjorde det också. Mm. Som Elias Lönnroth som satt ihop Kalevala, han var svenskutbildad. Galén Kallela som målade med nationalistiska målningarna, han var finlandssvensk. Jean Sibelius är ju inte särskilt finsk namn. Och han som grundade det mest urfinska partiet, han hette Georg Forsman när han tog studenten. Och sen bytte namn till Yrjö Koskinen. Mm. Så alla de här... Allt det här, det förfinskade av Finland, gjordes av svensktalande. Men du, jag tänker på, Finland har ju varit ett skydd för svenskar och Sverige. Men på vilket sätt hjälpte vi Finland i finska vinterkrigen till exempel? Oerhört mycket. Vi skickade väldigt mycket material och nödhjälp och pengar och trupper. Fanns det en broderskap eller systerskap mellan länderna som märktes? Ja, det fanns en stark känsla. Finlands sak var vår. Det fanns en stark känsla för att om Finland föll så hade vi haft ryssen i Ålands hav. Det var en strategisk sak också. Så att det togs ju emot tusentals finska så kallade krigsbarn i Sverige. Och så att det var... Men det är också så att många svenskfinnar, alltså vill säga finländare som bara pratar svenska som har kommit hit, det är ju vår största invandrargrupp. Ja. Har ju också berättat att de skämdes när de pratade finska. Föräldrarna ville att de skulle prata svenska för då skulle de lättare komma in i samhället. Hur kunde det bli så när vi var så förbrödrade under så lång tid? Nej, men det var den här arbetskraften som kom på 60-70-talet som drev igång hela den svenska industrin, SKF och allihopa. Det svenska välståndet drevs igång av finsk arbetskraft. Men det har varit lite översitteri från svensk sida får man säga. Svenskar har alltid varit stöddiga. Och sen så gled de här in i det svenska samhället och blev svenska. Och idag finns det 700 000 människor i Sverige med finsk bakgrund. Mm. Och de pratar skånska och dalamål. Fast de har ju också en sorg över att de inte riktigt har kunnat bevara sitt modersmål eller haft den här möjligheten att åka tillbaka. Det där är också... De är ju väldigt stolta över sin bakgrund och åker ofta hem på somrarna och hälsar på mormor och sådär. Och det gör att det finns idag... Man säger att svenska språket försvinner i Finland. Idag finns det mer människor i världen som talar svenska med finsk bakgrund än någonsin i historien. Därför att först har du 300 000 finlandssvenskar, så har du en 300 000 finnar som måste kunna svenska för att ha höga ämbeten i Finland måste du ha alla svenskt språkprov. Och sen har du 700 000 människor i Sverige med finsk bakgrund som talar flytande svenska. Så att det svenska och finska är fortfarande helt inflytande. Hur är det med din finska då? Ja, jag förstår ganska bra men jag pratar inte så bra. Lite kan du säga.
No, kyllä minä ymmärrän, mutta minä ei puhu niin hyvä. Ja, det lät för mig bra, men no. Våra finska tittare får bedöma det. Ja. Men du fick lära dig också när du växte upp i skolan. Ja, alltså finska är obligatoriskt i Finlands svenska skolor. Men eftersom jag kom från svenska ambassaden var jag befriad från finska. Mm. Vilket var väldigt dumt, jag borde ju ha läst finska också. Mm. Hur lärde du då? Ja, naturmetoden. Bara ut och prata med kompisar och folk. Och så. Mm. Men då klarar man sig i Helsingfors när jag var lite på svenska väldigt bra. Mm. Men idag är det inte lika lätt. Nej. Hur tycker du vi ska, när man läser den här, tror du att människor kommer få en aha-upplevelse där man har betraktat Finland som ett land, man förstår inte språket om man är svensk och det är ganska långt bort eftersom vattnet är numera ett hinder snarare? Nej, men jag tror att det är oerhört viktigt att man läser det där för att förstå att vi var samma land i 700 år och att vi har så mycket gemensamt. Mm. Intellektuellt och kulturellt och historiskt. På alla sätt. Mm. Och att det finns svenska, att finnarna har betytt oerhört mycket för Sverige också, för svensk utveckling och utbildning. Det finns massor med finlandssvenska och finländska intellektuella som bidrog till Sveriges kulturella blomning på 1700-talet. Två Linné-lärjungarna kom från Finland. Den som skrev den första floran över arabiska floran var en man från Helsingfors. Vad är din egen känslomässiga syn på Finland? Ja, eftersom jag bodde där i 19 år under hela viktiga min uppväxttid. År, ditt liv. Så känner jag mig som den sista gustavianen för vilken Sverige och Finland är samma land. Och i den andan har du skrivit? Ja, jag försöker förklara det här, att det var samma land och att det var inte någon ockupation eller någon krig. Vi hade 34 krig med Danmark, 32 krig med Ryssland, 2 krig med Norge, men aldrig någon krig med Finland, för det var samma land. Mm. Ja, viktigt att kunna sin historia. Man får en annan syn på när man åker över en Finlandsbåten och tittar på vårt grannland. Viktigt. Ja, då kan man ta med din bok. Tack för att du kom hit. Tack ska du ha. Och alldeles strax så är vi tillbaka och då har jag Lill-Babs som gäst. Och där sitter hon i vårt kafferum och väntar. Och det ska bli väldigt spännande för jag har bilder som aldrig har visats för publicerade i en ny bok. Och så ska hon få berätta om sin historia. Hon är ju svensk historia, Lill-Babs, Barbro Svensson. Ja.